Mina två morbröder, Aldo och Carmino, har varit osams sedan de var små. I nuläget har de inte pratat med varandra på 13 år. Ja, men det enda sättet att få honom att förstå, det är med våld alltså. Ska du strypa honom? Han hotade mig på telefonen att jag ska ta ihjäl dig igen. Ja, just det, men då får du bevisa det då. Finns det någonting som ni kan enas om? Nej. Ja, att vi har haft en jävla uppväxt tillsammans. Det är just det. Welcome to my world. Won't you come on in? Miracles I guess. De har särat på oss. Det är inte rätt. Det är så att du tar ifrån någonting av din del av din kropp. Slit ifrån den och sen får den här delen tillbaka. Det är jävligt. Han säger att han är intelligentast i familjen. Han är den största Men sluta nu! Hade inte du haft henne så hade inte du varit någonting. Han är kopia av min pappa. Vår familj bär på ett socialt arv av våld och missbruk som jag vill bryta. Jag vill att Aldo och Carmino ska bli sams.